Galapagos! Ja, då var vi framme. Framme i skogen. Så vi letar efter ormar och svampar. Nu ska vi in här, bara rakt in i den här djupa skogen alltså. Första svampen hittade Ahmed, rutinerad som ni vet, Captain Blackbird. Okej, vi har sett en huggorm, Ahmed. Huggorm! Nej, jag hatar ormar! Aj! Kom här, ge mig någon. Nej, jag är med, det är lugnt. Och där. Där. Sommarkietas. Sorry. Akta när ni går mot en nu, boys. Hej. Eller? Är den borta? Jävla orm alltså. Oh shit. Det är han som står upp där. Ja. Jag hatar ormar alltså. Det är inte en chans i världen att jag går ner här. Det är därför ormar var här och käkade kantareller, va? Ja. Jag ska bara klippa gräset. Sen ska jag fortsätta. Vad hittar vi mer? För idioter som... Här hittar vi en cykel. Gräsklippare, en cykel. Det är inte klart, vänta. Vänta, det är inte klart. Här, två element. Jag undrar om de är ikopplade. Tror inte det. Men hur går det till, Roger? Aj, vad fan. Alltså, två ormar. De är jävligt fin. Där ligger det solar. Så man kan ju typ ta den. Faktiskt. Åh, vad fan, kan du skötta den? Och det är ganska torrt ute i skogen. Så ingen svamp. Tänker ni nu, eller någon så här. Ni ska ut och plocka svamp i dagarna för att det är fint väder. Gör inte det. Eller det är trevligt att vara ute i skogen, men det kommer inte finnas någon svamp. Så tillbaka till Interstan. Jag tror jag kommer dra till havet alltså. Ta och bada lite. Det här har varit jävligt gött. Och se solnedgången. Lite dåligt alltså. Hallå, ja. Hur går det för er? Alltså, jag har letat delfiner alltså. Jag hittar fan ingen. Har ni sett något? Inte. Ja, då sitter man här. Fick ju ingen svamp. Det var varmt. Bakåt valt upp. Liksom. Riktigt stressigt. Solen håller på att gå ner. Jag måste upp med drönaren och det är en massa småfiskar som kan flyga.